Nu ska vi till Oslo i Norge, för där finns världens största bilpool för elbilar. Vem som helst kan boka upp sig på någon av de 50 elbilarna, och nu sprider sig konceptet runt om i Europa. Bente Pretlav jobbar på det norske Veritas, 2 mil utanför Oslo. Nu ska hon på möte i stan och tar en av företagets 5 elbilar från elbilspoolen. Jag tycker att det fungerar väldigt bra. Allt görs över internet. Bilen står där klart, färdig laddad till jag kommer. Det går raskt och effektivt i kollektivtransportfältet, taxifältet. Det är jag säker på att jag vinner i hvert fall en halvtimme. Nå tätter det sig här. Moveabout är företaget bakom elbilspoolen. De står för bilar, bokning, laddning och service, allt via nätet. Man ska göra det för det är morsomt, för det är miljövänligt, för det är enkelt. Dette er noe man ikke skal gjøre fordi man er snill eller fordi man føler at man bør gjøre det. Dette er noe som er enklere enn det man har i dag, bedre enn det man har, og det er derfor man skal gjøre det. Og så skal man ha god samvittighet, for man vet at dette er bra for miljøet i tillegg. I dag, ett år efter start, finns 47 bilar i Oslos elbilspool, en av världens största. Några bilar är vikta för speciella företag som det norske Veritas. Andra är tillgängliga för alla på en av 4 elbilsstationer runt om i stan, som här på Centralen. Denna stationen är ett samarbete med NSB, som är statsbanan här i Norge, hvor passagerare kan ta tåg in till byn, selv när de trenger bil. För de har ju bilarna här rätt vid sidan. Alltså. Totalt rullar 2500 elbilar i Norge. Staten stödjer både inköp och bruk av bilarna. De är momsbefriade och så är bom, färje, tunnel och broavgifter gratis. Här i Oslo står kommunen för gratis parkeringsplatser och laddningsstationer. Inom kort ska det finnas 400 sådana. Och så får man ju då köra i taxi- och bussfilerna. Det vill vi. Kommer i alla fall ett gott stycke förbi den här kön här. Men är det inte begränsande att ha en elbil som måste laddas? Nej, för att ordningen är slik att du säger hur långt du ska köra, slik att den bilen du får är tillpassat det behovet. Bilen har en räckvidd på 170 km. Så för de allra flesta turer på dagtid så håller ju det i massvis. Dersom du beställer en bil som du ska längre än 170 km, så ringer vi dig, tar kontakt och förklarar lite om lading. Bilen kan laddas på vilken som helst stickkontakt. Det vill. Här är det flera hvor jag laddar mobiler nu. Jag kunde ladda en bil på samma sted. Moveabout har nu också 5 bilar i Göteborg och 8 i Köpenhamn. Nästa år räknar de med att växa till nya städer inom Norge och till större städer i Europa som London. Bildelning är en mer rationell måte att bruka bil på än att alla ska ha hver sin bil. Och vi är overbevist om att kombinationen av miljövänlig bil och miljövänlig bruk av bil är den riktiga vägen att gå, och att elbildelen kommer att vara en stor del av transportmönstret i framtiden.